Hallå Fredrik. Hallå, hallå. Idag ska vi prata hårdvara. Spännande Just det, ja. Ja, grejer. och det är väl dags. Precis. Inför den del som heter IoT. Jag tror faktiskt det heter IoT-projekt i kursplanen, så vi kallar väl det IoT-projekt. Men Internet of Things-delarna i den här kursen ska vi diskutera och kanske också lite framöver här, för du har ju i många år dragit igång, under många år dragit igång den här sommarkursen också som gått sommar. Jag tänker att vi kanske kan säga några ord om den här sen också. För det hör, eller vi kan börja i den änden. Kan inte du bara berätta lite kort den här sommarkursen som går för, vad är det, fjärde gången, tredje? Något sånt där. Ja, vi går ju nu i sommar. Den har gått 3 år har den här sommarkursen gått. Så att, vi började ju då sommaren 20 och sen 21 och 22. Så att det blir ju förstås då fjärde året då som den kommer gå att rulla i sommar då. Och det är ju en sommarkurs som heter Tillämpad, introduktion. eller Ja, heter precis. den Jag tror ordet introduktion? introduktion är med också. Nu blir man osäker här nu. Tillämpad Internet of Things Just det. introduktion heter den. Jag Ja. ska visa, jag tog fram kursens ansökningssida på LNU här. Så den här är det ju, va? Vi pratar om. Heter DT305. Och den här kan alla söka som läser den här kursen. Jag skulle till och med, om ni inte har läst den här och inte har någonting planerat i sommar, så är det jättesmidigt att läsa den här som en fortsättning på 1DV027. Dessutom så är det en kurskod som inleds med DT här, så att ni får en kurs i annat ämne, för det är alltså inte datavetenskap. Och nyhet för i år, det vet inte jag ens om du vet om, Fredrik, men ni som är programstudenter, ni har förtur till den här nu, så att ni kan bara anmäla er via, jag tror att ni kanske måste söka den via inloggad på antagning.se, men ni har en egen antagningskod där, så söker ni den så blir ni antagna också. Och vi har ju haft rätt många studenter som har läst VP och gått den här. Det har nog varit ett flertal, eller ja, jag ska våga inte säga exakt en siffra för jag har inte riktigt räknat, men jag vet ju att det är många som har gjort det i alla fall. Vi har ju haft de senaste åren då, det har varit ganska lika mycket varje år skulle jag vilja säga, men det har varit cirka 400 studenter som då har sökt kursen, eller ja, som blivit antagna till kursen. Det har ju faktiskt varit över 1 000 studenter som har sökt kursen, så det har varit en väldigt högt sökt kurs. Och 200 studenter är aktiva genom kursen, så att vi har det liksom rullat ut 200 i andra änden ungefär. Jättekul, det har varit så roliga projekt, det har blivit en fantastisk massa roliga projekt då. Så vill man hålla på och grotta ner sig i detta och göra det tillsammans med massa andra personer, då är det en bra ställe att vara på. Den är ganska informell, kursen som sådan. Det är ingen tenta i den meningen, utan det är många workshops. Vi använder Discord, vi använder YouTube, lägger väldigt stort fokus på görandet och man förstås sammanfattar detta i en rapport och en presentation då. Men det är ändå så här projektet i fokus, det är att man bygger någonting och man gör någonting. Och sen har man då hjälp och workshops längs hela vägen då. Så vi hade 10 stycken amanuenser med förra året då. Och väldigt mycket communitykänsla i kursen, så det har varit en rolig kurs. Det slår mig nästan nu att det här, det kanske nästan mer är som ett hackathon än en kurs på något sätt. Ja, man skulle Alltså kunna säga det. att det liksom under flera veckor så jobbar man tillsammans och pushar varandra och Ja, och är presenterar man oss. nyfiken så kan man ju faktiskt titta in i förra årets kurssida. Här använder vi Canvas, men den ligger öppen, den här sidan. Jag kan lägga länken, jag kan dela länken också. Men då kan man ju faktiskt gå in och titta lite på hur det ser ut då. Det finns dessutom en GitHub-sida för detta med lite exempel och sånt då. Det är en Discord-server och man kan gå och se hur schemat såg ut och så. Det ser ut att vara ganska mycket. Och en grej som jag kan nämna, det här är ju förstås öppet för även om man inte läser kursen, men någonting som jag har gjort de senaste 2 åren som vi själva tycker har varit riktigt kul, det är ju våran livestream där vi ändå har haft inte riktigt ett dygn, vi hade 12 timmar. Första året hade vi ett dygn, men andra året hade vi 12 timmar. Men en livestream som vi kör i kursen, där vi kör en hackathon liksom och livestreamar därifrån
campus här med lite olika lag och sånt. Då, där alla är involverade som vill vara involverade, men den ligger på YouTube fortfarande. Du och jag var på Irland förra året. Ja, precis. Vi gick runt och pratade och intervjuade människor och så. Jättekul. Så ja, jag kan väl rekommendera den. Jag kommer ju vara inblandad i den i år då. Jag gissar också att Johan till någon del och många i kollegiet här. Som... Neda säkert, ja. Som vi kommer att träffa på mycket i den här kursen också, mer operativt. Du kommer kanske, man kommer att se dig, du kanske är en del av examinationen så småningom, men i övrigt så håller du kanske lite lägre profil och ni kommer att träffa på Neda lite mer. Jag har inte haft en ordentlig semester på 3 somrar nu, så lite av den anledningen ska jag nog försöka trappa ner lite grann då, men jag kan ändå rekommendera er som studenter att ta detta tillfället, så kan man säga. Men jag kommer absolut vara kursansvarig och köra den här kursen i sommar igen. Och anledningen till att vi började den här ändan är just för att det här projektet ni gör i den här kursen, ETV027, det kan ni egentligen bara se som en förlängning den här kursen då, att då kan ni fortsätta där och göra någonting kanske lite större och lite roligare och lite friare. För i den här kursen så ska ni också bygga någonting med hårdvara, sensorer och så vidare, men vi kanske håller ner det lite och fokuserar ganska också mycket på inte bara hårdvaran utan också på hur datan sedan hanteras efter det att hårdvaran är klar med den så att säga. Och här har vi ju genom åren, Fredrik, testat och bytt olika hårdvara och sådär. Och nu har vi kanske landat i något, eller vad tror vi? Nu har vi ju faktiskt, precis, vi har ju landat i någonting, ni ser ju bilden här nu, och då kan man dra den korta historien då, nu vet man ju inte om ni är speciellt intresserade av någon historia kring våra val här nu då, men vi kan ju åtminstone säga det att inom världen, inom IoT som helhet då, då finns det så mycket olika val att välja. Om vi nu tänker på en persondator så kan man välja mellan en, vad kan man säga, PC, eller man kan köra en Windows och sen kan man köra en Mac och sen kan man köra Linux. Och sen finns det ju förstås många olika tillverkare och så, men det är inte så mycket, alltså skillnaden är inte så stora egentligen. Du har en Intel-arkitektur och är det så, och numera så har du också ARM-arkitektur. Och sen är det lite skillnader. Men vad det gäller IoT, alltså den här små embedded-hårdvaran då, så är det en väldigt, väldigt stor spridning. Alltså det finns väldigt stora skillnader mellan olika hårdvaror. Och det är klart att de är ju duktiga på olika saker. När vi pratar IoT så är detta ingen dator som du kör varken ordbehandlare eller surfar på webben eller så, utan de är ju en liten dator som oftast gör en uppgift. De är kopplade till en sensor eller styr eller läser någonting eller på sådant sätt. Och därför finns det en stor variation av sådana mikrocontrollers då. Och då kan man ju säga det innan någon tänker här att man känner igen det här Raspberry Pi. Ja, men det vet jag precis vad det är för någonting i Raspberry Pi. Ja, och det är ju Raspberry Pi. Det är ju alltså företaget Raspberry Pi som då... Och då kan jag göra... Jag tänkte också samma sak. Jag har den här. Jag kan ju göra den. Och jag har en i förpackning. Och då brukar de se ut så där om man har ett litet case till dem också. Och har man inte en förpackning så ser ut de så här. Vad är då en Raspberry Pi? När vi bara säger Raspberry Pi, vad är det då, Johan? Ja, men då skulle jag nog ändå... Jag skulle inte klassificera det som en mikrokontroller på något sätt, utan snarare en liten dator. Ja. Så det kan man säga då att rent arkitekturmässigt så skiljer sig faktiskt inte våra mackar som du och jag sitter på nu, Johan, med en M1-processor som har en ARM-arkitektur mot en Raspberry Pi speciellt mycket. Alltså det är samma typ av processorarkitektur. Och ja, det är klart, nu vågar jag nog inte gå in på skillnader här, att det är säkert skillnader, men det är ändå inte en Intel-CPU då. Raspberry Pi, för att förtydliga här nu då, det är alltså vi betraktar det som en dator mer än någonting som används vid IoT. Men gränsen för IoT och vad det som en dator och inte en dator, den är förstås flytande. Men det som vi vill trycka på i den här kursen, och det kan man säga är ju fördel för er också, det är att vi vill gå ner på lägre nivå av hårdvara. Och då är den korta historien att det finns så otroligt många olika saker att välja på. Tidigare år så har vi kört på någonting som heter ESP32. Och jag skrev något inlägg om det också.
Ja, bara för att åskådliggöra det, om jag googlar på ESP32 så kommer ni se att det finns en väldigt många olika sådana utvecklingskort som bygger på den här processorn då. Och den innehåller då både wifi och bluetooth, en väldigt bra. Skulle ni ha en sån hemma så är det en jättebra liten enhet, men vi rekommenderar ändå att ni köper en Raspberry Pi Pico wireless i denna kursen för att få en, att vi får en likformighet. Varför har vi då valt denna? Jo, detta är en ganska förhållandevis ny enhet. Raspberry Pi släppte det här som sin mikrocontroller. Återigen då, att som vi sa, att Raspberry Pi är ju själva datorn. Och sen så gjorde de en mikrocontroller som de heter, som heter då Pico. Den här kom ju för bara 2 år sedan. Och för 2 år sedan så kom det en som heter Raspberry Pi Pico. Och återigen, om jag, de har ju sådana i lager också, så tittar vi på den som är här. Då ser ni att den heter Raspberry Pi Pico. Märk väl nu då att den här heter Pico W. Den är jätteviktig. Det där W gör väldigt mycket. Mm. Och det ska vi, så beställ inte fel. Skulle ni beställa fel så vågar jag nog säga att ingen kommer bli fattig på köpet, eftersom de kostar runt 65 kronor styck. Mm. Men varför vi har valt just den här då, det är att den, precis som Raspberry Pi då, de har en otroligt bra mjukvarustöd. Det betyder att den här plattformen är öppen. Den är liksom helt öppen dokumenterad. Det finns SDKs för väldigt mycket, så det går att utveckla i assembler om man nu är lagd åt det hållet. Det går att utveckla i C eller C++. Det finns MicroPython. Det finns CircuitPython, vilket är bara en fork av MicroPython. Det finns projekt, nu ska jag nog inte rekommendera någon att gå in i det, men det finns, om man vill köra JavaScript på dessa, så finns det de som har implementerat en JavaScript-implementation på detta. Det finns Go, Rust och så vidare. Detta finns och stöds till både helt och till viss del. En del är väldigt lite så här fringe nya saker. Men det finns väldigt mycket, och det är ett väldigt, väldigt bra dokumentation för de här också. Så går man in på Raspberry Pi Picos dokumentation på deras egen hemsida, så kan man få otroligt mycket bra guider och komma igång med sensorer och sånt då. Så där hade vi många fördelar. Men den stora fördelen skulle jag vilja säga är ju den ni ser där. Den kostar 100 kronor. Och det gör en ESP32 också. Men det här blir enklare av den anledningen att det blir mer likformigt. Att köper ni en ESP32 så finns det ganska många olika typer av development boards som innehåller olika varianter av ESP32-chippet, för det finns en liksom olika. Så det skapar en liten större variation då, även om man använder bara en ESP32. Men här får vi då en väldigt likformig mikrocontroller för ett väldigt, väldigt lågt pris. Mm. Och den är väldigt bra. Alltså den klarar av allting. En del av er, jag kan vara värt att nämna då, en del av er har kanske hållit på att jobba med Arduino innan. Det brukar vara väldigt vanligt. Vad är skillnaden mellan en Raspberry Pi Pico och en Arduino? Rent principiellt ingen skillnad alls. Det är en mikrocontroller och det är en mikrocontroller. Men jämför vi med en Arduino av, om vi nu går in och klickar här, om vi tar till exempel en Arduino Uno, med en väldigt vanlig variant som man kanske börjar programmera med när man har labbar och sånt då. Om ni jämför processorn i den här rackaren med en Raspberry Pi Pico, så är det lite som att jämföra, jag vet inte vad, en hjärna på en liten insekt och kanske en vuxen människa. Alltså det är en väldigt stor skillnad. Den här är väldigt, väldigt enkel. Det är en 8-bits processor och man kan inte lägga in några andra programspråk än lågnivå på de här, så att man sitter i Arduino IDE och sånt då. Så det är en Atmega 328. Väldigt bra, väldigt kul att börja jobba med, och mycket projekt ni hittar där ute. Men en Pico kan ni faktiskt köra maskininlärning på till och med. Så att det går att stoppa in och köra betydligt häftigare kod på den här. Så att det är en
väldigt, väldigt stor fördel. Dessutom såg ni kanske att priset var ju också en tredjedel på denna. Så jag skulle väl säga att valet är rätt enkelt. Men jätteviktigt att få med den här wireless-biten så att man inte missar den. Då antar jag att antingen så köper man då en ny enhet med wireless. Alternativet skulle väl vara i så fall att man behöver bygga på det där gränssnittet själv med hjälp av någon komponent, och då börjar det nog bli rätt bökigt rätt snabbt. Ja. Så är det. Det är klart man skulle kunna köpa en till mikrocontroller som agerar wifi-chip då liksom. Absolut. Men det är ju liksom enklare att bara köpa rätt med en gång då. Och de här finns ju som ni ser 677 lager. Nu visar vi Electrokits sida. Vi är ju faktiskt inte på något sätt i samarbete med dem formellt. Men de har, jag skulle bara säga, de har en bra webbshop. Det finns många ställen där ni hittar de här. Och kan man nämna då att det går ju att hitta de här även på Amazon och så också. Så här ser vi lite skillnad på de här två. Den här har ju inga ben och den andra hade ben. Just det. Och den är ju viktig här då, om du tittar på de här benen. Det kallas ju då headers. Och nu är det så att även, ska vi se det, ja, jag försöker dem. Jag söker på Pico och VH här då. Jag tror att vi så. Men kan ni faktiskt köpa Raspberry Pi Pico med headers, och då heter den WH, där H står för headers. Den kostar ungefär 10 kronor mer. Ja. Men nu råkar ju den vara slut i lager här och Electrokit. Så ni får väl kolla runt lite. Hittar ni den med headers så är det då är det bra, för ni kommer behöva headers. Och för att förklara vad headers är för någonting då, så skulle jag kunna göra mig själv. Vi ska se, jag kan bara visa om jag gör mig. Så gör vi. Här har vi en Raspberry Pi Pico. Och precis wireless-varianten, den som vi såg. Och då kan ni se att det är ben på den här. Och de här benen är det då som kallas headers. Om jag nu tar en annan mikrocontroller som inte har headers, så ser det ut så här. Nu är inte detta en Pico, det är en annan mikrocontroller. Men ni ser att den saknar ben. Utan det är bara hålen där. Mm. Och det är hela kommunikationsgränssnittet här då liksom. Precis, och det är de här pinnarna som sitter på den här. Det är de här som man använder liksom för att få kontakt med sensorer och så. Så att de är väldigt viktiga. Ja, det kan man säga, det faller helt om inte man har dem då. Och när man köper den här utan headers, då ser den ut precis som den är på bilden här. Den är alltså, kommer vara ren då, man säger. Det betyder att ni kommer att få löda. Om ni antingen hittar ni den med färdig lödda headers, eller så köper ni denna utan headers och köper till ett, nu ligger det som man ser till och med, kunder som köpte denna köpte också. Ska man fundera lite på, oj då, nu tryckte jag fel. Då kan man se, då köper man alltså en så kallad stiftlist som ser ut så här. Och kan man inte löda så kan man komma till labbet, så hjälper vi till. Vi har en lödstation. Och känner man sig inte bekväm så kommer man till labbet och kanske frågar snällt, så kan man kanske till och med få någon som hjälper en. Vi har också studenter som går i trean och i tvåan här på mjukvaruteknik i Kalmar, som alla har liksom fått lära sig detta. Så att fråga någon, be om hjälp och så. Men det är väldigt, väldigt bra övning att göra detta om man inte har gjort det innan. Och det är inte svårt. Jag är helt säker på att om man aldrig gjort det här innan, titta på en YouTube-video som visar hur, ja, googla på how to solder headers, så kommer ni få en liten YouTube-video där någon visar hur man gör. Och det är väldigt, det kan gå fel, men era liksom stakes är inte jättehöga heller, för det pratar om en hundralapp. Och
Och jag skulle säga, sitter man hemma och inte har möjlighet att komma till labbet så finns det flera vägar också. Alltså att låna en lödstation av någon, det skriver ni på Facebook, så lovar jag att ni kommer få låna av det. Det är ju en relativt vanlig grej att ha hemma om ni inte helt enkelt köper en lödstation för att testa på att göra själv. Det har man ofta nytta av det, i många sammanhang. Så att. Men där har vi de grejerna i alla fall. Och skulle man nu tänka sig att... Då har vi tänkt mikrocontroller och vi har tänkt en liten stiftlist då som det kallas, eller headers som det då kallas på engelska. Det är en annan länk här också då, och då är vi inne på nästa grej och då är vi inne på breadboard. Och då är det så, för att kunna koppla ihop det här på ett bra sätt, då kan man antingen då sitta, jag har sett studenter som har suttit och tejpat ihop grejer. Och det går ju förstås att vara kreativ på alla möjliga olika sorters sätt då. Men det kostar så otroligt lite att göra rätt och göra det enkelt för sig. Så det finns ingen anledning att inte göra det. Och vad är då en breadboard? Det finns lite olika storlekar av breadboard. Det här är väl en kanske en medium storlek som jag har framför mig här. Detta skulle nog kunna vara en av de mindre varianterna. Ja, precis. Det finns en här miniatyr som bara är som en sockerbit, men en sån ska ni inte köpa, för den måste ju vara tillräckligt stor för att ni ska få ner eran mikrocontroller. Men vad är en breadboard egentligen? Ja, det är inte så krångligt egentligen. Det här handlar om ett ställe där man kan plutta ner små sladdar och få kontakt mellan dem. Så att ni inte behöver liksom hålla de här sladdarna ihop med fingrarna, vilket aldrig kommer vara en bra idé och inte kommer fungera. Och ni inte heller behöver sätta er och löda ihop eller tvinna ihop saker. Utan man vill liksom kunna labba med det. Då använder man en breadboard. Den här kostar då 69 kronor. Och ni kan hitta sådana här paket på Amazon eller vad ni vill. Men alltså, vi pratar om ganska mycket kaffepengar här nu för de här sakerna. Och det vill jag bara trycka på, att det är så lite pengar. Så det är inte ens värt att fundera på och liksom hitta någonting runt. Men helt ärligt kan man ju säga att nej, man måste inte ha en sån här. Men det underlättar väldigt mycket. Och varför underlättar det? Jo, då kan ni sätta ner era sensorer. Ni tar en sensor, vi kommer prata om den alldeles strax. Det här är en DOT-11. Väldigt billig, enkel sensor. Då kan man stoppa ner den i de här små hålen. Och när man har gjort det så har man små kontaktbanor som går då åt det hållet. Det betyder att om jag sätter en annan liten sladd parallellt med en av de här kontaktbanorna, så kan jag då bygga liksom en krets där den här kan få kontakt med min mikrocontroller. Och den här mikrocontrollen då, är en Raspberry Pi Pico. Den knäcker man bara ner med de här benen. Då trycker man bara in den i pinnarna här, och då har man väldigt enkelt sätt att koppla. Så det betyder då att en breadboard är bra att ha. En annan grej som är bra att ha är sladdar. Och de här kallas, ibland kallas de DuPont wires. Jag vet inte riktigt varför de heter så. Men om vi söker på på ElectroKit, så kan vi se här att de har någonting som heter test wires. Ni får ett helt paket med sådana här för också inte ganska mycket, det är liksom väldigt lite pengar. Det jag skulle kunna tänka mig är bra där, det är att man kan titta på och köpa både, det är man ju både mail och female, och ofta har de en sån där liten blandning där man kan köpa lite, jag ska säga, här har vi jumper wires, det var det jag ville komma till. Det här är bättre, då köper ni en sån här. Här har ni ju mail och female. Det ni behöver i första hand när ni jobbar med en breadboard är bara mail till mail. Ni behöver alltså en pinne i varje ända. Så att har ni en breadboard, ni har sensorer som ni kan stoppa ner i breadboarden, då är det bara, att vara väldigt tydlig här nu, mail, då är det bara den ni behöver.
Om ni har tänkt att ni ska koppla in en sensor eller någonting sånt och liksom lägga den på ett snöre utanför breadboarden, då kan det vara rätt bra att ha en female connector. Alltså typ en liten pinne in då, om man vill trycka in sensorn. Men om man börjar med att köpa bara mail så är man liksom hemma och breadboard, sensor och sen stoppa ner allting i breadboarden. Mm. Och då är vi uppe i... Vi landar på snart 200 kanske totalt. Ja, precis. Och det går ju att köpa, nu ser man, det var ju 40 stycken här, det räcker ju att köpa... Det räcker att köpa den här som är 20 stycken och då är man ner på 29 kronor. Ja. Och här kanske det också finns, det brukar väl finnas lite kit kanske där du både har breadboard och lite jumper wires i olika storlekar och modeller. Ja. Och ofta är ju ett vanligt liksom, ord man kan liksom googla på. Det är ju en sån där Arduino starter kit. Nu råkar just den här innehålla det var väldigt mycket. Ja, precis. Men bara för att åskådliggöra då är att då brukar man få med lite resistorer. Ni kommer sannolikt inte kanske behöva en resistor i den här kursen, men det är faktiskt en väldigt bra grej att ha. Och i de här kitten så kan det också innehålla lite sladdar, det innehåller lite LED-lampor, dioder, det brukar innehålla en breadboard, och ni ser att det innehåller lite allt möjligt då. Det finns massa olika sådana här kit. Man kan säkert stöka på Pico starter kit, det här kanske varit mer bättre då. Ja, precis. Så här har varit ett bättre kit då. Mm. Men då får man ju med en Pico, inte en Pico Wireless, bara så att vara tydlig. Mm, har koll på det. Jag skulle kunna tänka mig, köper man en sån här kit, då får man ju med allting man behöver. Då har man ju en breadboard, man har alla sladdar man behöver, man kommer på köpet få lite, man får en liten motor, det kan vara lite kul om man vill hålla på och jobba med det. En liten ultraljudsensor för avståndsmätning, en liten display och knappsats om man vill bygga en lite kodlås eller så då. Det finns lite olika sådana starter kits. Så kolla runt lite på det om ni tycker att det hade varit roligt att köpa det, så gör det. Men annars är det egentligen några sladdar ni behöver. Och jag kan nämna det att om man vill snåla på det och tänka på naturen och så, ni kan ta vilka sladdar ni vill. En sladd som är väldigt bra att jobba med i detta sammanhanget istället för att köpa dem, det är om ni har en gammal nätverkskabel hemma och ni klipper isär den, så inuti där så brukar de här ledarna vara alldeles utmärkta att använda som kopplingstrådar, som jumper wires. De brukar vara jättebra till det. Speciellt då installationskabel som är lite... det är en ledare i installationskabeln. Exakt. I patchkablarna brukar det vara flera. Det är helt rätt, Johan. Så det ska vara en installationskabel. Alltså en det som är lite trögare att vända på, kan man säga. Inte de mjuka, fina. Ja. Ja, men då har vi tittat på, då har vi Raspberry Pi Pico med W. Så vi är noga med det. Vi har eventuellt också headers så att vi kan sätta ner den i en breadboard. Och sen kan vi koppla med hjälp av de här kablarna. Och då är den sista biten just sensor, liksom att få in data från omvärlden på något sätt. Ja. Och då har vi ju tänkt att grundkravet då ska ju vara en temp- och fuktsensor. Mm. Och då är ju, då finns den här DHT11, heter den. Den är väldigt... Är det den vanligaste sensorn? Jag tycker man hör... Ja, jag tycker nog, jag tror att det är den vanligaste sensorn. Det bara visar att den jag visade alldeles nyss, det var ju nog lite en bra pedagogisk fint jag gjorde här nu. Här har vi en som heter DOT11. Mm. Ni ser att det är en blå sensor. Ni såg att jag hade en på mitt skrivbord. Jag har ju en här också. Mm. Den kostar, det kan jag också säga, att ni som är prismedvetna då, om ni går in på AliExpress eller Amazon eller så kan ni säkert hitta en sån här även för 5 kronor. Mm. Alltså de är vanliga och så att jag tror att, men å andra sidan, ni ska också hitta den och få hem den i tid. Mm. Så. Men här har vi en ren sensor. Ja, här kan ni se att det är ju bara själva sensorn. När man har en sån här ren, då behöver ni också köpa till en liten resistor. Ja, bara för att vara tydlig här nu då. Kan fungera utan, men man bör inte köra utan.
Och det kan man tycka att ja, men det vill jag inte hålla på. Det står här till exempel, sensorn är kalibrerad och behöver ett externt pull-up-motstånd på 5 kiloohm. Så det står här då. Men då tänker jag, då är det ju liksom bättre att köpa den här som inte ni behöver göra det. Då kan ni köpa den, kostar bara 10 kronor mer. Och då sitter den här sensorn ledan på ett litet kort här. Och då kan man faktiskt se att här i hörnet så är det en liten resistor som sitter här. Jag tror det är den vi ser där. Mm. Där sitter den lilla resistorn där. Och sen är det då tre kontakter man kopplar in här. Ja. Så då är det då den. Är det bara, då är det bara att köra igång direkt. Ja, det är väl då är det bara att köra igång direkt. Och det är väl den grund. Ni hittar den här också. Jag bara säger att ni hittar precis... Går ni in på Amazon eller ni googlar på detta och hittar det. Det är samma grejer överallt. Så DOT11 hittar ni precis överallt. Någon som är lite, om det är någon som tänker att ja, men jag vill ändå kunna mäta lite mer noga av någon anledning. Då finns det en som heter DOT22. Den är lite dyrare men den är också mycket bättre. Så är det någon som redan vet att ah, men det ändå, jag skulle ändå vilja liksom lätt lägga 50 kronor eller 70 kronor till och jag vill ha mer noggrannhet, då köper ni denna. De är till funktion faktiskt väldigt likadana, använder samma typ av kommunikation och bibliotek och rubbet. Men den här är då modernare, bättre och den här blåa är, jag ska vara helt ärlig, den är ganska onoggrann liksom. Alltså den är inte så, den här är mycket men, bättre. Kan man lite slarvigt säga att på den blåa kan det vara plus minus ett par grader, något sånt där, upp och jag ner. Jag tror temperaturen här... är rätt okej, okay. Någon grad kanske då, men jag tror luftfuktigheten är den inte, den vandrar liksom, nej. Luftfuktigheten vandrar upp och ner. Men den här är då mycket bättre, så... Mm. Sen, så ska man ha det här för att styra sitt terrarium och det är jätteviktigt, ja. så kanske det är bättre att köpa en sån här. Ja, precis. Så köp den med en gång då behöver ni liksom inte gå via den andra. För rent till grunduppgiftsmässigt då så spelar det ju ingen roll om det är 11 eller 22. Implementation i koden, det kommer ofta, är det ju bara att du anger i vilket bibliotek, vilken du har, 22 eller 11. Men det är så mycket snarlikt och mycket likadant då. Den här heter också RHT03. Faktum är att det är samma sensor som DOT22, om ni nu googlar runt på den då. Och av någon anledning så säljer de den under två namn på Electrokit. Men den ena får en resistor och den andra inte. Ja, precis. Då skulle jag ju säga då att köp den här som har den här resistorn med. Men det är i alla fall samma sensor då. Och för kraven, för vi kan ju bara säga det då, alltså för grundkravet, detta är för godkänt i kursen och för att kunna komma upp på nästa nivå, då kommer det att finnas vissa krav kopplat till mjukvara, men det kommer också vara som så att då bör ni också ha någon ytterligare sensor eller kunna styra någonting, kanske kunna tända och släcka en diod beroende på när vissa larm utlöses eller något sånt här då. Så att då behöver det vara någonting mer än att bara läsa in temperaturdatan och presentera den på webben, det är grundkravet, men i nästa steg då ska ni kunna agera på det här, till exempel sätta en nivå, när den över den här nivån så tänds det en lampa eller någonting utförs, alternativt att ni tar in ytterligare sensordata från någon annan sensor, kombinera de här och gör någonting med dem, det är det som kommer vara kravet för en VG-nivå då. Så det kan ju vara bra att ta höjd för. Vet inte exakt vad de ska göra, ja, men köp in den här Raspberry Pi, köp breadboard, kablar och några olika sensorer, så har ni något att utgå ifrån i alla fall. Kommer ni på att ni, åh, jag skulle behöva det här, ja men då är det bara att köpa det i efterhand. Jag misstänker att det kanske går att hitta sådana här grejer på, till och med på Kjell & Company om man vill gå till en butik. Ja, det gör det, absolut. Så att, och faktum är så att har ni en Kjell & Company som ligger jämte, så är de ju otroligt hjälpsamma. Där kan man ju faktiskt gå ner och fråga, jag behöver en resistor 5 kiloohm. Och då kommer ni få en sån även. Och jag vet inte exakt vad de tar betalt för det, men det är inte mycket, tror inte jag. Alltså ofta säljs ju resistorer i så här 100 pack och då kostar de typ 20 spänn eller 30. Så att en resistor kostar väldigt, väldigt lite, gör de. Och det är likadant, jag skulle nästan, jag vet inte hur hjälpsamma är på Kjell & Company, men det skulle kanske till och med inte vara omöjligt att gå och fråga om lödhjälp där också. Kanske inte, jag vet inte. Jag vet inte, men här är det nog inte helt otroligt. Men Kjell & Company, absolut. Så de har ett bra, de har sensorer och sånt, vi har massa studenter det som går och handlar där. Brukar kosta lite mer. Går ni liksom ner på Amazon och AliExpress, då hittar ni samma grejer.
Ofta är det ju betydligt billigare. Åtminstone vad det gäller sensorer och liksom sådana grejer. Men det kan också dröja 10 veckor innan ni får det. Och det är också rätt bra. Jag skulle säga att vi har haft en väldigt bra track record vad det gäller både Kjell & Company och Electrokit och så. När det har varit någonting som inte funkat. Alltså även om man fått hem en sensor för 39 kronor och sen av någon anledning funkar det inte, så har ni support. Den är ju faktiskt, det är ju faktiskt det man betalar mycket för. Så stirrar inte blinda på att det kostar 20 kronor mer eller någonting vad det var. Det blir inte så mycket pengar och ni kommer få support också. Och om det är någon nu som bara, jag vill verkligen inte ha en temp-sensor, jag vill ha en peer-sensor för att läsa av liksom, rörelse i rummet eller någonting. Absolut, ni kan byta ut den där mot någon annan sensor som ger mätvärde, men det blir lite på er, mer på er egen liksom, skuld, och vi kommer guida och sådär, kommer vara fokuserade på den här stacken då. Om någon säger, ja men jag har en Raspberry Pi, jag tänkte jag kör på den, så säger vi nej då, utan ni ska använda er av en mikrokontroller i alla fall. Visst, har ni någon ESP32 och ni absolut vill köra på den, så kommer vi inte att säga emot det där, men det blir samma sak där, då är ni liksom, ja, då är ni ute på eget vatten och guide och så där kanske inte stämmer fullt ut, utan då får ni lösa de där bitarna själv då. Så det går. Är ni osäkra, hör ni av er till mig eller ja, börja med mig, så kan jag säga ja eller nej, och sen så kommunicerar det där med Neda också, som kommer att vara den som kanske är mer operativt inblandad i kursen då. Ja, men det är rätt kul med det här. Det är rätt kul, Fredrik, att få koppla upp någonting, något riktigt, och som bara liksom ligger där och kör. Och det kanske vi inte sa, men det kommer ju så lite, i och med att vi har de här Raspberry Pico till exempel, eller de här mikrokontrollerna, så en av de stora fördelarna är ju att de är väldigt strömsnåla om vi jämför med en Raspberry Pi som kräver i princip matning från ett 220-uttag. Men den här typen av enheter misstänker jag även Raspberry Pi Pico går relativt bra att driva med batteri om man skulle vilja det. Ja, verkligen, och det är inga problem alls. Så man kan få dem att gå ner i sömnläge då, i sån här så kallad deep sleep då, där om man har ett sensorvärde som skulle kunna tänka att man är nöjd med att den mäter någon gång ibland, en gång i timmen eller någonting sånt, då kan man få den här mikrokontrollen att vakna upp och göra sin sak, koppla upp sig till wifi, skicka den sensordatat och sen går den ner och lägger sig i så kallad deep sleep. Och då kan man få de här att hålla väldigt, väldigt, väldigt länge i batteri. Och det blir ju också väldigt billigt. Alltså om man nu tänker att har man dessutom tillgång till en 3D-printer, då går det ju att bygga sitt egna lilla case. Men visst, det går ju också, skulle man känna någon som snusar, så går det ju att stoppa de här grejerna i en snusdosa också efter att ha tagit ut snuset. Men det finns ju många kreativa lösningar på att få ganska liksom bra formfaktor på era små projekt också. Och för er på campus, då finns ju labbet här, vill vi säga, där finns ju 3D-skrivare och sådär, så vill man testa och skriva ut något case och sådär, så kan man ju få hjälp med det också, så det kan ju vara bra att veta. Och det kan ju också vara en bra sak inför det här med projektet i sommar. Nu kommer vi att fokusera på wifi här. Vi kommer inte att prata så mycket om andra protokoll som LoRaWAN och sådär. Men där kommer ni väl in lite mer på, misstänker jag, i sommarkursen sen. Så då får man lite de bitarna också. Yep. Men så det släpper vi lite här. Utan vi fokuserar på wifi i första hand. Bra, Fredrik. Tack så jättemycket för att du tog dig tid att visa det här. Vi får se, som sagt, hur mycket du blir inblandad i kursen. Operativt inte så mycket, tror jag, men ja, du finns ju runt labbet och sådär också, givetvis, så att ni på campus stöter väl på Fredrik kanske. Sen brukar du inte kunna hålla dig borta från att svara på frågor heller om det kommer någonting, så att, det är väl så. Något att tillägga, något mer? Beställ nu. Ja, nu, det är därför vi lägger ut det här nu, att beställ innan, för att visst, det kan stå att det är leverans på 2 dagar, men så kanske det drar ut på en vecka. Det är lika bra att göra det tidigt så att det är klart. Förra året var det väldiga problem med det här med leveranskedjan. Nu ska det väl inte vara några problem med vård, det tror jag inte. Nej, det såg ut som att det finns så mycket i lager också, så att det är, jag tror inte det kommer vara några problem. Och skulle det bli det, då är det ju bra om vi vet det så snart som möjligt då. Att det är många som flaggar för det ena och det andra. Ja. Och dela med er av det, det är liksom era erfarenheter. Så skapa någon tråd där ni liksom säger vad ni har hittat. För att det här är lite crowd mind. Alltså det kan bli väldigt fel om vi pekar och säger att köp denna, denna och denna. Det har vi varit med om innan. Och sen tar det slut hos den leverantören. Eller blir det något tokigt och sådär. Det brukar vara
det mest effektiva sättet vi gör att beställa grejer, det är att bara, ja men de här grejerna typ ska ni ha, dela med er. Och sen ska ni se att det dyker upp någon som hittar, ja men här var det billigt eller här var det bra eller jag känner någon och du vet. Mm. Så skapa någon tråd där ni delar med er av vad ni har hittat. Mm. Toppen! Jag tänker att vi lämnar det där. Mm. Tack och hej och på återseende. Yes.